Trycker fel. Tryckte fel. Den trycker man. Trycker rätt knapp. En till då. Ett lopp. Här ser jag mitt. Kring det händer rymd och rymd. Jesus. Mörken måste lägga ut. Mörken måste lägga ut. Stora mörken är över 1000. Vadå, oj! Dumma! Okay.
no me tomo ni tomo, me tomo. O sea, va fora, no. Half park on that one. You had a little bit. You had it. You couldn't have money for power. You couldn't have. For the ribs. Fuck. Couldn't have money for me at me, I couldn't have. Jag hade vunnit. Två par nu. Yes, I am. Fyra av dem. Nu var jag klar. Det var klar av fyra klar. Jag vet inte, det är klar. Thank you.
who are you talking to? Linda Lindorf, I'm there. Queen. Vem vinner? Stege! Stopp. Såklart har Stege för er. Stopp och vinner. Fuck off. Med Stege. Losing again. Ringa kort kvar. Jag har mörker här ändå. Nej, jag har inte. S kommer från väst. Stoppen. Bara så S-et vinner. S-et vinner på den här. Vinner på S-et. Stoppen. Det var bara orin. Lägga. S. Vi har par på fem år. Bra. Stopp. Stopp. Han lämnar han då. Han blir ghost. Han har lämnat idag, eller? Ja, par. Fem år. Ta på dig nu! Vill du?
見てるまだ。それ終わりにやる。まだ勝つなじゃない。大変だね、もう。あそこでコネクションじゃない。Albert. Prince Albert. Fish and hips. Thank you.
Minst pengar som hit, minst skipsen, minst skipsen som hit.
예. 손이야. 파사리. 피세파. 피스코소. 피스코피스. Tänker jag, nu ska jag trycka på den också. Ickeri. Thank you.
From Tesla. Okay. Dickhead. Oh, that's good. Two other one. Måste äta någonting alltså. Så stänga av det här spelet, stänga av det här spelet. 7 minuter i alla fall. Se här också. Avsluta med att kasta en marken här. Fick jag ringa här? Du kan spinna igen!
har tid till den! 10 000 vinner jag! Vad händer det? Hur kunde jag spinna igen? Har jag vunnit en spinnare? Jag spunnit redan. Jag spann redan och jag har vunnit. Vunnit en spinnare. Jag måste ha vunnit en spinnare. Och nu har jag 10 000. 10 000 chips. Saker. Tur att jag gick dit. Tur att jag gick dit. Alltså. Det är 7 minuter kvar bara. 7 minuter kvar så kommer jag ner. Retweet. Lägga på allting. Stopp. Så lägga på allting. Då vet jag vinner man. Då vinner man. Skipsen tillbaka man har lagt ut. En minut kvar. Fel knapp. Fel spak. Får ingenting.
Fuck you för det. Och så har man ett. Smock, manet. Nu är det gratis bingo igen. Typiskt. Nu är det bingo igen. Smock, smock. Bingo. Måste jag bingo? Platsa in sig. Han har sådana här koppar med skipskopp. Och köper sina första rips. Får han en kopp. G48. Face 5. Jag byggde en nytt race på GTA Online igår. Det är lite race på GTA Online igår. Det här är nya fyr. N-33.
49. Ha! Fúj, tipo, como é que vai? Você nem vai ser rápido, eu ia no mapa. 36. O cheio na sua nota. Tjejen vaknar. Nu börjar snart. I, 17. Tjejen. Nu börjar snart. Stopp. Stopp. Tjejen, du var kul. Och se, tjejen vaknade innan man hinner vakna igen. Starta. Snopp start. Kom upp i 500 nummer siffror. Kom upp i 500 siffror. 500 siffror är det. Jag missade det också. Jag missade det för den första. Första ringot. Nytt race, ska den här videon heta, så in på getasen och visa mitt nya race. Verus. Verus heter den här nya musiken. Okej, En till då! Ska få klet öga. Ja. 69. Oh, 75. Stopp. 69. Oh, 67. Det var det. 69 vill jag ha! Stopp.
sent. Sedan får man säga. Också. Gömda chips. Måste man hitta dem också. Om du lämnar spelet utan att hitta chipsen. Inte lämna utan att hitta tagit skips. Så försvinner VIP-rummet. Snart har inte jag access till VIP. För det blir ny månad. Ny månad och så. Snoppa. Februari. Februari, det var 28 dagar. Vad är det för datum idag? 26, va? Snart. Nej. Det är 25 idag. Vad är det för datum?